Jag älskar att jag gick in som att jag verkligen har varit här 10 gånger innan, men det har jag absolut inte. Vet ni vad? Välkommen till ännu en Vem bor här? För er som inte känner till det här konceptet Vem bor här, så går det alltså ut på att jag personligen åker ut till mina följare och går igenom deras hem. Och utifrån vad jag hittar i deras hem, utifrån vad vi kan rota oss fram, klämma oss fram, känna oss fram, så ska vi alltså då gissa vem det är som bor här. Är det en tjej eller kille? Är de singlar? Är de i relation? Har de trubbel i paradiset? Ni vet, vi ska ta reda på allting. Hur är sexlivet? Ja, men ni fattar. Vet ni vad? Nu stängs snart dörren, så kom med nu, för nu går vi in och börjar rota. Hallå? De är inte hemma. Vi kommer in i den här hallen. Alltså vet du vad det första jag tänker på när jag står här? Den här lägenheten är ett stort rum, känns som. För att vi har både köket, vi har hallen, vi har matplatsen och vi har även vardagsrummet i ett. Så jag kan säga så här, jag känner att vi börjar då här, i den här delen av rummet, och det är alltså köket. Husets hjärta. Så här börjar vi. Som jag har sagt innan. Men det var inte själv bara. Fan! Nej men alltså det här är inte sant. Men det här är jävligt förvirrande, förlåt mig då. Varför finns det handtag här då? Det förvirrar mig något enormt faktiskt. Stäng där så att det är liksom samma handtag på den sidan som det är på den. Man bara, alltså really? Jag vill bara säga en grej. Kylskåp säger väldigt mycket om en människa, tycker jag. Vad är det för typ av människa? Gillar att laga mat? Gillar att snacksa? Alltså kommer vi kunna komma överens? Jag vet inte, ju mer jag ser in här så vet jag faktiskt inte. Det är massa öl. Öl har aldrig varit något jag gillar faktiskt. Snus lika så. Kaviar lika så. Vad är det här för en människa som bor här? Men vad är det här? Coca-Cola 020 utan socker. Rosa lia. Är det en riktig cola eller är det typ något annat? I don't know. Men jag är väldigt intresserad av att veta vart hon har köpt de här organisationsboxarna. För de var väldigt bra för kyl och frys. Men jag måste bara säga en grej. Det här är lyxigt att ha en sån djup grej för grönsakerna. Min går typ hit. Nej, jag frågar, vad tycker du om smör? Alltså brukar du bry dig om det är Bregott eller? Oh my god! Det där är dödsstraff, Elin. Du kan ju för fan inte köpa Flora. Nej men det här är ju en tjej, hon är ju uppvuxen med Flora. Alltså mormor hade det, gammelmormor hade det, släktingarna. Det går långt tillbaka, det är därför hon fortsätter med det här. Det är inte för att det är det godaste. För vi alla vet att det godaste är Bregott brynt smör, extra saltat, eller lätt och lagom eller lätta. Jag vet att ni kommer säga så här, inte lätt och lagom. Jag är uppvuxen med det. Jag älskade lätt och lagom. Och det hade min mormor. På tal om det går tillbaka i släkten, jag har ju. Lätt och lagom på en rostad macka, det är så fucking gott. Flora, alltså really? Normalsaltat, man vill ju ha extra salt. Fan jag blir upprörd, vad har du för salt? Normalsaltat. Nej men Elin för fan. Du har den gröna? Ja. Nej men det får man inte ha. Nej men gud jag blir irriterad, det finns ju Bregott havssalt. Nej, det finns ju för fan nej. Det finns ju även Bregott brynt smör. Det är den du ska, Elin. Jag börjar nästan släppa Flora nu faktiskt. För att nu börjar jag känna så här. Nu snackar vi, men nu är det upp till bevis vad hon har för smak i den här påsen. Alltså, jag hoppas att vi ska kunna komma överens, men alltså, jag är osäker. Nej men alltså det här nu, fan, det här kan vi diskutera. Det här är absolut min typ av påse, vill ni se? Alltså det är både körsbär, det är dödskallar, det är kolanappar, klubba. Nej men alltså, tacka säger jag. Det här var en bra jävla påse. Och jag ser att det inte är någon fjäsk att hon har köpt den för idag. För den är mycket vikt och sånt. Den är använd den här påsen. Jättegoda popcorn. Älskar. Den där vitlök, gräslök och chili. Svinbra grej. Det här gör mig jätteförvirrad dock. Vem köper Toblerone 2023? Gör du det? Nej. Visst hade man aldrig gjort det? Nej, det är mormor-grej. Hon har fått en present av mormor. Floren också. Det är okej. Hon dricker mycket te och sånt. Det är en mysig människa. Jag gillar henne. Jag gillar faktiskt henne. Och det är en tjej, det är vi säkert på. Kan vi gå tillbaka till hallen och se vad det var för kläder som hängde där? Jag måste kolla. Men den här måste väl vara tjej? Men gud, är det ett par som bor här? Varför har jag utgått från att det är bara en brud? Men det är ju typ bara tjejstorlekar här. Nej, den här ser jävligt stor ut. Nej men vet du vad? Jag tror fan att det är ett par som bor här. Alltså jag tror fan det är ett par. Här är också en liten garderob. Vi kan hitta något här. Kan de ha något här till oss eller? Till dig och mig som vi kan få ta hem som minne. Chicagoskolan. Föreläsning. De pluggar biologisk teori. Kriminaltropologin. Chicagoskolan. Människans handlande skulle förstås utifrån social kontext. Kriminologi. Det här är någon som hon pluggar kriminologi. Det här är... Jaha.
handväskor, nagellack. Fan Elin, jag börjar tro att det är ett par som bor här, men från början är det tjejens lägenhet. Så tror jag. Men då är det säkert hans öl. Nu är det väldigt fördomsaktigt här, men jag tror att det är hans öl och det är hans snus. Jag tror inte det är hon. För hon är en mysiga som dricker te och äter körsbär på kvällen. Hon är ju som mig. Alltså det är klart hon är som mig. Ni vet en sån här som verkligen älskar sig själv så mycket. Klart att hon aldrig skulle göra så. Hon äter ju körsbär. Men förresten innan vi går in här ska vi kolla lite där borta också. Här är det med sällskapsspel. Vad är det här då? Det kunde vara en massa pengar här i Elin. Då hade jag tagit dem och dragit härifrån. Det är ändå bra att jag är ärlig om det, eller hur? Mm. Nej. Jag tror inte vi ska öppna det, men vi gör inte det kan jag säga. För då ramlar alla kort ut på marker och sånt. De spelar om pengar. De är skuldsatta. Nej, det börjar gå åt helvete här inne. Det är dags för det ultimata testet. Precis, det är så dramatiskt jag också säger det. Det är nu vi tar reda på vad de är för typ av person på riktigt. Alltså på riktigt, det är nu vi kan avslöja allt. Alltså jag är helt okej nöjd. Helt okej nöjd. Men eftersom jag är så känslig för beläggningar. Om ni filmar härifrån, jag vill inte kolla igen. För vet ni vad det är som är grejen med beläggningar för mig? Alltså det här är ju en grej jag är så äcklad av. Gud, jag kan nästan, alltså jag måste visa er att jag får rysningar på, jag vet inte, syns det ens att jag får rysningar? Alltså jag ryser av tanken på beläggning. Fy fan, nej men alltså snälla, ser ni att jag har gåshud? Ser du att jag har gåshud? Alltså jag kan säga så här, tanken på beläggningar för mig är fruktansvärt. För vet ni vad det är jag tänker på då? Det är att, förstår ni att det är så packat mycket bajs i beläggningar? Det är så packat i så många år att det nästan blir att toan blir till slut så. Och då får jag en tvångstanke att jag måste dra upp med en sked allt som är där. Och tänkte jag att det blir så här. Och sen måste jag äta det. Nej, jag vet, det här är en jättekonstig grej. Det är jättekonstigt. Men det här är varför jag har så svårt för beläggningar. Det får inte vara en enda beläggning i toan. Kollar man ner här, precis här, jag vill inte kolla igen, så är det beläggning. Men det kan också vara att toan är gammal och att det har blivit lite rost. Det är svårt att avgöra. Jag är ju sjuk när det kommer till toaletten. Alltså jag inser ju att det är jag som har problem och inte någon annan. Men den här var okej. Det vill jag faktiskt ändå säga. Den är okej. Men kolla där ni, så ställer jag mig här så länge. Varför vill jag tro att det där är en kille som sitter där med den där jävla gamingstolen? Alltså förlåt mig, vi måste diskutera de här. För det första måste vi diskutera det här rummet. Jag tycker att det är väldigt, väldigt kallt. Vad händer här? Vad händer där? Varför är det ledsamt? Varför är det någon som gråter på sidan av lejonet? Gud, jag blir jättestressad. För det här känns nästan som att det är en kille som bor här. Kan inte hålla med mig om det? Det här rummet känns väldigt killigt, eller hur? Alltså bara det här känns väldigt killigt. Det här är typiskt killar. Och även påslakanet, det här är något han har fått av sin mamma typ. Och så han går inte och köper nya, utan mamman har sagt så här: ta de här är jättesköna. Jag köpte dem på Ikea för 15 år sedan, de håller än idag. Det är typ ett sånt lakan. Men jag vill i alla fall diskutera den här jävla stolen. Jag är själv i en diskussion med John nämligen. Där John vill ha en skön kontorstol. Och då känner jag så här: ja, älskling, skit i skön, den ska vara snygg. Då vill han också ha en sån här, ni vet, så han kan sitta så här. Och jag bara, den kommer inte in över min döda kropp, att den kommer in i vårt hem. Så nu har han fått ta en som slutar här. Men snyggare, det ska jag säga. Men det här, han får inte se att folk har de här. Han får inte bli påminn om att de finns. För jag har hittat på att de är verkligen ute, älskling. De finns inte längre att köpa. De är inte trendiga längre. Kolla inte ens på dem. Förstår ni? Men okej, vi går in i det här hörnet. Men här är det ju säkert en brud igen. Det känns bara så här. Alltså vet du? Nej, men, vad är det jag ser här? Men gud, det är ju en silverkuk. High and low. Så jag ta in den. Alltså den här, det känns återigen som att alla har en Satisfyer hemma. Hur bra kuk man än har att leka med så behöver alla tjejer en Satisfyer. Och sen någon glidmedel av något slag. Kul! Vad jobbigt att de dock har det här. Det är jobbigt, vet, när man ligger här. När man ligger här och är värsta in i modet, ni vet så här, och sen bara, vänta bara älskling. Då måste man gå en lång promenad för att hämta hem silverkuken. Det hade jag tyckt var lite jobbigt. Det är därför jag har dem liggande typ vid kudden. Så att vi alltid har dem nära till hands, va?
För annars blir det inte av att man använder dem så ofta. Och det tycker jag är lite slöseri. Med plast och så vidare nu när miljön börjar gå åt helvete. Ja, här är badbyxor. Det är en kille och en tjej som bor här. Nu börjar jag bli mer och mer säker. Det är ett par som bor här. Men killen har fått ta över för mycket av det här rummet. För hon är mysig. Men hans personlighet börjar lysa igenom här. Och det skrämmer mig något enormt, det ska jag väl säga. Boleberg. Boll. Det är boll. Är det en sport alltså? Kan man vinna saker där? Jag brukar ju köra det på landet. De här röda, gula, blåa kloten. Och sen ska man kasta efter den här vita. Jag visste inte att det var en sport. Ja, men det är ju blandat med kläder här. Men den här känner jag att han, när jag säger det, han börjar ta över mer och mer det här rummet. Och det börjar skrämma mig något enormt. Och jag börjar tro mer och mer att det är hans lägenhet från början och hon har fått flytta in och hon börjar liksom successivt jobba sig från skafferiskåpet in i lägenheten, för hon har bara fått komma till skafferiskåpet med godiset och te. Hon har inte fått lysa igen någonstans, för det är han som börjar ta över. Alltså det är män. Män ska alltid tro att de ska bestämma allting. Alltså jag ska prata med de här personerna om det här. För jag börjar tappa det på honom. Om det är han som kommer, då behöver han en uppläxning. Om det är hon som kommer så behöver hon stöttning. Det är vad hon behöver. Ja, nej, vi behöver diskutera. Jag tycker att vi sätter oss i vardagsrummet och kör en sammanfattning nu, faktiskt. Jag tycker att det är dags, för jag börjar känna så här, vad fan jobbar de här med? Jag tror att, vet du vad, kom med här, vi går och sätter oss och pratar ihop oss. Jag tror att det är 2 stycken som bor här. Det är en tjej och en kille. Tjejen tror jag pluggar kriminologi. Och jag tror att den här tjejen är typ, kan hon vara 25-26? Där någonstans tror jag. Jag tror att hon kanske har 1 år kvar på utbildningen. Killen, kan det vara poker? Skulle kunna vara en sån grej. De har pokerspel, han sitter vid datorn. Jag får inget annat på honom. Kan det vara så att han spelar poker? Det hade varit jävligt coolt faktiskt. Jag sätter honom på pokerspelare. Eller professionell bollspelare. Han är det också, ja. Han är väldigt stolt, han sätter den på hela väggen. Nej men gud, han sätter den på hela väggen. Det är enda priset han har fått. Ja. Men då är han inte så bra på poker. Jag sätter honom ändå på poker. För att jag tror att han sitter mycket vid datorn och jag får inget annat på honom. Nej. Och ibland vill han köra lite wild and crazy och köra Hawaii-stilen. Och då säger hon oftast nej. Men han säger oftast ja. Och det är därför deras förhållande är lite sådär just nu. Vad jag tror. Det är därför liksom spriten står framme. Det är liksom... jag vet inte. Jag tycker det börjar bli lite obehagligt nästan. Faktiskt det här. Ja, det börjar jag faktiskt tycka. De är i alla fall en stadig relation. Jag tror att de har varit ihop ett tag. Men jag tror att det här typ var hans lägenhet från början. Börjar jag tro mer och mer. Och hon har flyttat in och nu börjar de skapa ett liv tillsammans. Det jag verkligen gillar med den här lägenheten, måste jag faktiskt säga, det är att hela den här väggen är fönster på. Så att hela lägenheten har så mycket dagsljus. Så att oavsett om det är en grå dag, så blir det verkligen ljus i den här lägenheten, vilket jag hade dött för. Jag har älskat det. Och de har också en grill och de har en extremt härlig jävla terrass. Så nej, det är jag jävligt avundsjuk på. Alltså, de får till och med plats med 1,5 soffa. Det är liksom något, kan jag bara säga. Nej men alltså vet ni vad, jag känner nog nästan att så här, vi måste ta in dem, vi måste prata om deras förhållande, vi måste prata om hur det egentligen är mellan dem. Och vi måste prata om hur det är att han har fått liksom ta över deras sovrum så mycket. Och hur det känns framförallt att ha sexleksakerna så långt bort. Det vill jag fråga henne, eller honom, eller dem. Jag tycker att det är dags att ta in dem. Nu kör vi. Välkommen in! Säger jag till dig. Hej! Gud vad konstigt det känns. Ja, alltså du kommer hem till sig själv. Hon var gästen. Gud vad kul att se. Det är sant. Och tack för att du bara öppnat upp för hemmet här till oss. Ja. Herregud. Nej, jag kan säga det. Alla tycker att det känns lite speciellt när jag är den som bara, du kan komma in nu. Ja. Du bara, jag vet. Ja, men herregud. Men vad har du köpt för härligheter? Jag har köpt lite olika grejer. Nej, men En semla. Nej, men nu blir det mukbang här. Det är mukbang. Du bara, ja alltså det är inte till dig. Min mormor kommer över senare. Ja, jag känner att det är dags nu att ta det här på allvar. Tänk på hur mycket är det att se här egentligen. Jag har kunnat avläsa ganska mycket, framförallt om er relation. Aha. Du bara, vilken relation? Det är spännande. Du, kom, vi går och sätter oss. Eller ska vi fixa lite fika? Ja, det tycker Du och jag. fixar Dricker du te? Eller är det mannen som dricker te här? det. är jag också. Ja. Alltså, men han kan ta också. Du, jag visste det. Jag bara, det är hon som är en mysiga. Och han tar det där, eller? Ja, det är hans. Ja, för jag sa det, jag bara, nu börjar förhållandet gå åt helvete när spriten åker fram så här tidigt på morgonen. Fy Ja, men fan. exakt. Du bara, vi gjorde slut i Knäcka morse. blir det här. Fy fan. Okej, vi ska prata allting. Men ska vi fixa lite fika och sen går vi och sätter oss? Det gör vi.
Eller för sig, du kan ju gå i ditt hem så behöver inte jag ta över det här. Så jag har öppnat på fel, försökt Ja. på fel sida. Hur ser du det? Alla, ja, det var rent här innan. Men du, det här, Alla gör det. jag blir nästan irriterad. Ja, jag förstår. Ja, men Jag bara, alla varför kommer. har ni samma jävla handtag åt båda håll? Ja, men jag tror att det är för att man ska kunna, vart du placerar kylen så ska du kunna byta vilket håll du öppnar åt. Ja, det var en smart tanke, men inte för en osmart person. Nej. Men jag har en fråga. Toblerone? Ja, det är inte Du har fått jag någon som år. har köpt. Nej. Vem Jag är det fick som jag köper? av pappa när han kom här från Alperna. Det är alltid så. Man går ju inte och köper den själv. Nej. Är den Inte god? så där stor i alla fall. Nej, men jag skulle inte Nej. gått och köpt en liten Toblerone heller. Det Nej. finns ju så mycket godare choklad. Nej, men ärligt talat så är den här kanske ett år gammal. Ja, det är så. Ja. Men alltså jag ska inte vara den som är den. Det kanske faktiskt är bättre än vad jag minns. Nej, men alltså det här är ju helt fantastiskt. Vad du har fixat och grejer. Eller hur? Men alltså Ja, innan vi går in på kaféet här det. nere. Ja, det är kaféet här nere. Okej, men innan vi går in på det. Vi måste säkerställa några grejer här. Du är du. Och jag är jag. Du bor ju här. Ja, här bor jag. Tillsammans med din sambo. Ja, Och han är en. kille. Ja. Och han har en kuk. Ja. Du bara, ja. Jag har en chans. Nej, jag skämtar. Nej, men grejen är så ni bor här tillsammans. Vems var lägenheten från början? Vi måste börja från start. Nej, vi har köpt den tillsammans. Då har jag ännu mer frågor. Okej. Vi måste börja från början, det jag tänkte på där borta. När vi var där borta så kände jag direkt att så här, jag hittade lite böcker. Och då var det lite kriminologi och sådana saker. Du pluggar kriminologi. Nej, inte längre. Nej, du är klar. Nej, jag körde en liten kurs. En liten kurs bara. Ja, det var Jaha. typ brott och straff eller något sånt där. Och vad ska du göra med den kursen då? Ja, ingenting än. Nej men va? Vänta, va? Det här... Jag jobbar ju. Vad jobbar du med? Ja, men det skulle väl du gissa. Men det var, jag trodde att du pluggade. Ja, det trodde du. Men vad fan gör du? Ja, Vem fan är du? Nu blir jag bara förvirrad på riktigt. Vad tror du att jag jobbar med? En polis eller? Borde fan gå. Gud, Elin, kan du hjälpa mig att gissa Jag har här? faktiskt ingen aning. Kan Nej. du ge en ledtråd? Ja, för det enda jag har tänkt på var kriminologi och sen att du älskar tacos. Både vad gäller filten och tavlan. Fototatuering. Du jobbar på Taco Bell. Det finns väl inte här? Finns visst här på Kungsgatan. Taco Bell, Taco Bell. inte Taco Bar. Jo, det är Taco Bar, ja. Ja. Men det är samma sak. Ja, det är Taco Bar. Men här är min lilla ledtråd. Jobbar med smycken. Det här är ledtråden. Ja, jag tänker att det är en liten ledtråd. Det är ju pärlor. Ja, du jobbar med att pärla hela dagen. Vad fan? Ja, men jag var med små knattar och Dagis? förskola. Nej, gör du? Det hade inte jag alls tänkt, Elin. Du driver? Vilken ålder? De jag jobbar med nu är 2 eller 3 i år. Det är en rolig ålder. Väldigt roliga. Ja. Alltså de snackar ju. Alltså jag går runt och skrattar hela dagen. Men kan erkänna. jag vill dock säga så här. Nu ska jag vara ärlig med en grej. Trots att jag sitter här och väntar mitt eget barn. Andras barn, ni vet så här, att ta hand om andras barn. Ibland kan man ju ändå känna, för det finns ju väldigt mycket skitungar. Alltså man blir gulliga arg. barn är gulliga barn. Förstår ni vad jag menar? Alla barn är ju goda. Det är hur de har uppfostrats, vill jag också säga. Ja. Men barn som bara har satt sig framför en padda till exempel och inte lärt sig hur man pratar och är trevlig och har en fantasi på det sättet. Och är bara skitungar rent ut sagt. De är ju inte jätteroliga att ta hand om. Nej, men de är ju oftast inte alltid så. Nej. Så de har ju sina gulliga sidor också. Så först är man jättearg och irriterad och vill stänga in dem i ett rum. Och sen så sitter man och gosar och kramar med dem. Andra sekunder. Det är tur att såna här människor finns och inte alla är som mig. Nej men alltså misstag med det. Jag älskar verkligen barn. Alltså jag älskar alla Ja, men jag typer av med. barn. Älskar, men det finns väldigt mycket skitungar. Men det är typ snarare kanske lite mer upp i åldern. När det kommer så skitungar som Ja, man bara men nu så här- är de ju bara lite trotsiga Ja, och exakt. ska vara testa mycket. Ja, det är liksom. sant. Går runt och puttas och ska hålla på liksom. Men 3 är roligare va? Ja, nej, men alltså, de fyller ju 3 nu. Ja. Och då, många har ju lärt sig börja prata Exakt. ganska ordentligt, vissa inte. Men det är nu de är så roliga. Alltså de säger ju bara det de kommer att tänka på. Ja. Och man bara... Åh herregud. nej, Men jag kan tänka mig det, man lever längre av att jobba med barn. Man är väldigt närvarande, eller man måste vara närvarande. Ja, verkligen. Alltså 100%. Det är ju, sen så har vi ju 11 barn, det är min grupp. På 2 pedagoger. Okej. Så det är ju Åh jävlar. lite... Det är mycket alltså.
Det där är så jävla jobbigt för att grejen är... Egentligen önskar man att det fanns mer pedagoger. Så att det inte blev så många barn. Så att man kan se alla barn. Ja, för jag kan tänka mig att de här snälla barnen som inte gör så mycket väsen. De får inte heller så mycket uppmärksamhet då. Ja precis, de hamnar lite Exakt. Exakt, det är lite synd. Skymundan. Men varför läste du brott och straff då? Ja men jag vill ju egentligen bli typ nästa GV. Alltså jag vill bli kriminaltekniker. Det är typ mitt drömjobb. Så din plan är att gå ditåt? Ja, det är väl typ, det hamnar lite på hyllan nu. Jag har sökt in till polisen för några år sedan. Ja. Varför hamnar du på hyllan? Om jag frågar. Ja, för jag fastnade på förskolan. Corona kom och... Ja. Vi alla har fastnat. Ja, men jag har jobbat där i 6 år nu. Aha. Och slutat 2 gånger. Men och när pluggade du kriminologin? Ja, under tiden jag jobbar. Ja, men skitfett ju. Men okej, då vill jag gå över till nästa fråga. Ni har inte barn? Nej, för jag såg inga barnspår här. Nej, inga barnspår. Det får vänta eller? Ja, några år till. Vill du ha barn? Vill du ha barn nu? Nej, inte nu. Vill din kille ha barn? Ja, det vill jag. Hur gammal är din kille? Hur gammal är du? Ja, hur gammal är jag? Jag sa, vad sa jag? 25-26. Sa du sen ålder? Ja, det sa jag. Ja, nej, jag minns inte. 25-26 tror jag sa. Ja, jag fyller 27. Ja, men det var ändå ganska nära tycker jag. Det var väldigt bra. Ja. Vi sa dock inte hur gammal killen var för vi fokuserar inte så mycket på honom. Nej. Men jag har jättemycket frågor faktiskt. Men frågorna är nog mest riktade till dig. Okej. Ska jag väl och säga. Hur gammal är din kille? Han är 2 år eller så han fyller 29. Och vad jobbar han med? Jag sa pokerspelare. Pokerspelare? Ja, det hade han nog gillat. Nej, han är elektriker. Alltså fan, det här är en sån flopp i den här videon. Men du har ju sagt deras drömjobb. Plugga, eller kan man ju säga. Plugga kriminologi, det är ju ändå... Ja, exakt. Det är ändå... Ja, faktiskt. Du har varit inne på. Jag catchade din dröm ändå. Det var inte bra. Det. Men får jag fråga... Gud, jag bara hugger in här nu. Ja. Vet du vad jag reagerade på? Nej men gud, nu har jag toppat hela handen här. Vet du vad jag reagerade på? Nej. Jag kom in i köket. Kände så här, fan vad trevligt det var här. Te, godis, snackshörna. Det var varmt i det här köket. Förstår du? Sen kom jag lite längre in i lägenheten va? Och kände mer och mer att du börjar försvinna och han tar över. Du tänker på hans hörna där inne? Nej, hela det rummet. Jaha, okej. För det första, han var sin jävla bollmedalj mitt på väggen. Det är min. It was at this moment that he knew. He fucked up. Jaha. Hallå, det är min medalj. Ja, nej. Jag vann den och så kom Du jag bara, hem nu ska jag och spricka upp. nej men det var en krok där så hängde jag bara den där så har den hängt kvar. Jaha. Ja, okej. För jag trodde att det var han. Och sen har han även tagit över med sin jävla spelhörna. Med den där jävla stolen. Som tar halva rummet. Ja. Jobbigt att dammsuga det. Och så tyckte jag också påslakarna kändes som att han har fått av sin mamma. Jag har fått av mamma och pappa. Eller vi fick. Ja, men ni fick dem. Det var det. Men de är väldigt sköna. Är de det? Väldigt mjuka. Men de brukar vara det de man får av mamma och pappa. De är alltid sköna. Men får jag fråga en grej? Hur känns det att ha så långt till sexleksakerna varje gång när ni är i akten? Hur är det liksom? Ja. Nej men vi brukar inte använda så mycket sånt egentligen. när ni har så jävla bra sex utan eller? Ja, det är väldigt kul har vi i alla fall. Aha, okej. Har ni? Ja. Har ni? Ja. Vadå? Ja, på men vilket vadå sätt? har ni? Har du det jättetråkigt eller? Ja. Men vadå? Vadå, de där sexleksakerna är mest bara att du är själv då eller? Ja, om han har rest iväg. Ja, men varför har du en silverdildo? Den känns jättehård. Ja, men den använder jag. Ja, det var både low och high på den. Ja. Du använder inte Testar den du? alls? Ja, Funkar det? jag körde in den också. Nej, det Men ja, den funkar. Jag vet att du använder den. inte en silvriga. Nej, okej. Nej, men jag har ju testat, men den var ju inte Det kanske är inte han som skön. använder den när du är borta. Det kanske är han. Men jag ska visa dig en annan grej som vi måste diskutera. Om du sitter kvar här så hämtar jag det. Så tar du en klunk te så länge så kommer jag alldeles strax. Ja. Nu vart jag nervös. Alltså vet du vad, när jag såg den här då kände jag så här, hjälp. Jag vet inte om jag ska ringa dig eller din mamma eller han själv kanske. Jag tar gärna dialogen med honom själv direkt bara. Ja. Vad hände här? Men det är en grej Va? han har. Hoppas utsätta. Men det är en grej han har. Det är det här jag menar. Du måste ta tillbaka makten i den här relationen. Jag börjar känna mer och mer att ju mer jag går in här så börjar jag känna så här. Kallt, mansligt. Herre. Och han har tagit över allt i det här rummet. Ja, jag vill ju göra om där lite. Ja. Så vill jag göra till det rummet. Ja, men det här är hans midsommar-outfit lite. Men han... Nej. Nej, säger jag då. Ja.
Alltså jag tänker mest bara så här. Även med datastolen, jag har sagt nej även till datastolen till honom. Kan du förstå det? Men jag har inte så mycket att säga faktiskt när det Nej, han kommer till trycker ner datan. dig. Nej, det gör han inte. Så långt ska vi inte gå. Nej. Jag älskar det när man bara så här vänder en relation. Nu var det jättebra. Men det är det inte. Han är inte det. Du vet när man bara så här får för sig och bara de har världens bästa relation och jag bara är du verkligen lycklig? Men okej, vill du berätta lite om honom då? Vad är han för typ av person? Vad är det som är så jävla bra med honom? Ja, mycket. Förutom att han kanske kan sitta och spela lite länge- för länge ibland. Hur länge har du varit ihop? 3 år. 3 år snart. Okej. Men vi träffades jag var ute och reste med min kompis, han var ute och reste med sina kompisar, så träffades vi i Australien. Var det Australien? Surface Paradise heter det. Ja, där har jag varit. Du, jag bodde på alla hostel där typ. Det var pissdyrt att bo där. Ja, det är jättedyrt. Det är svindyrt alltså. Jättedyrt. Alltså vi bodde på vidrigaste i Bondi. Det billigaste vi kunde hitta, men asvidrigt. Sovsalen. Ja. Vi med. Eller ja, det var det jag ju också gjorde. Att man bodde i sovsalen med typ 18 andra människor. Och man ägde 0 värdesaker för att man blev ju alltid rånad varje natt typ. Jag såg det snarare så här varje kväll. Undrar vad jag hittar i de andras väskor, för de kommer ju sno något av mig. Man vet aldrig vad man blir av med liksom. Det var alltid nya grejer. Så det var ändå nice. Man bytte ut garderoberna lite oftare bara. Till andra saker, men ja. Skitsamma. Så är det positivt. Men okej, så ni träffades i Bondi? I Surface Paradise? Surface Paradise. Okej. En kväll, för då vi hade båda vans, åkte vi runt. Jag och min kompis körde. När var det här? Östkusten. 3 år sedan då alltså, eller? Nej, det här var 2018. Början på 2018. Ja, sen så träffades vi där den kvällen, sen träffades på Fraser Island. Och sen så fortsatte vi liksom resa, för vi åkte till Nya Zeeland och Fiji innan vi åkte hem. Det är den här klassiska rutten. Sen kom vi hem och så hängde vi liksom allihopa. Ett tag kompisgäng och sen så... Du är från Stockholm? Ja, och han också? Nacka. Ja. Alltså då hängde ni när ni kom hem? Ja, men det var ganska sjukt. Alltså först att vi träffas i Australien, sen så bor vi ändå i Stockholm båda två. Så det var ju... Alltså det där är bättre så jävla... blir det ju inte. Nej, och jag kan säga att den där grejen Finansbit. saknar man ju när man börjar bli äldre, känner jag i alla fall. För det finns någonting visst med de här semesterflörtarna. Jag är gymnast. Aha. Vill du visa lite konster? Vill du stå på henne? Jag kan lära dig stå. Nej, för fan! För fan, gravid! Men kan du jula och sånt? Ja, jag kan jula, jag kan stå på henne, jag kan med spagat. Va? Gå ner i spagat? Nej. Ja. Ja, vill du se då? Men vänta, du kan ju inte göra det med filma. Men du kan ju inte... Jo, för fan, det här måste ju filmas och dokumenteras. Men du kan ju inte gå ner med jeans. Det är mjuka i byxor. Men vänta, har du värme upp lite? Så inte bryter något. Gud, det där är så jävla obehagligt. Alltså det är ju sådär Barbies kan sitta liksom när man var liten, när man drog isär benen. Så ska det vara. Åh herregud, vet du vad? Det var jättekul att komma hit. Det var inte kul att du kom. Tack för att ni kollade, och vill ni se fler Vem bor här så kommentera det här nere så försöker jag lösa det.